Varsågod, ja. Ja, hej, tack. Det var trevligt att jag fick komma hit då, faktiskt. Jag får titta i min kalender. Den senaste gången jag var ute från min arbetsplats var november 2019. Så det är väldigt trevligt. Det har varit många intressanta föreläsningar som jag har lärt mig mycket av. Så det är väldigt kul. Så jag ska prata lite projekt om enkor och emmor. Och jag ska åtgärda bristen på tabeller, tänkte jag. För det blir nog lite många tabeller. Vi får se hur det fungerar här. Men ja, nu har vi det här med att pilen inte. Det är bara slappna av. Det funkar precis för en minut sedan. Ja, pilen måste vara på den sidan. Ja, precis. Nu Så det är aktiv fönster. Så. Inte säkert. Nej, jag klickar sånt. Vi ska se var jag är någonstans. Så hitåt tror jag. Tvärtom mot montör. All right. Ja, det är som var grejen. Ja, innan jag börjar tänkte jag bara. Jag vet inte om alla känner till, så jag jobbar på Nordisk Genresurscenter. Och vi ligger på Campus Alnarp, så det är 8-9 mil härifrån. Även om vi ligger i Sverige så är vi inte ett svenskt institut. Vi lyder inte under någon svensk myndighet. Vi lyder under Nordiska ministerrådet. Så vi är en genbank för alla nordiska länder. För fröbevarande. Så har alla länder sina egna nationella genbanker för vegetativt förökat material. Och vår roll är bevarande och användande av genetiska resurser. Och vi har den nordiska frösamlingen som är ungefär 35 000 fröprov. Och den tekniska termen om man jobbar på en genbank är att man kallar det för en accession. Så det kan vara en liten bra grej. Ungefär 500 olika arter. Så det innebär att vi är en organisation som faktiskt gör fröodlingar av 500 olika arter. Som är ganska unikt. För annars kan jag tänka fröodling, det är ju ganska begränsat. Göra. Så det är väldigt spännande jobb. Och jag ansvarar för stråsätsamlingen och det är ungefär 2/3, så den är ju väldigt stor. Det är 22 000 accessioner. Och tittar man på i vår databas har jag ungefär 5 ton material, men det är förstås delat på 22 000 så blir det ganska små påsar. Om man är nyfiken på vad som finns i vår genbank så finns en databas, Nordic Baltic Genbanks. Man faktiskt ska gå in och titta. Och det är en databas som nu faktiskt är sedan förra året. Och nu är det faktiskt alla genbanker i Norden och Baltikum som finns i den. Så det gör det väldigt bra för den som vill titta. Vill du titta efter humle till exempel så får du humlen som finns i Sverige och kanske i Estland. Så det är en ganska bra förbättring. Och forskare och föräldrar beställer material. Vi skickar väl ut 5 000 fröpåsar om året ungefär. Sen har vi också en liten öppning för allmänheten på våren. Och det är oftast överskott från det som vi uppförökar. Som man kan beställa. Det är ungefär 5 000 fröpåsar där också. Och det kan ju vara tomater och gurka och lite olika. Och faktiskt stråsar också. För stråsar måste ju vara med som är min favorit. Så det här lilla projektet. Det var jag som initierade och det gjordes med Lantmännen Lantbruk. Diana Bengtsson, hon har haft hand om odlingen. Och Rika Westbom som är chef på Cialenlabbet här har haft hand om kvalitetsanalysen på det hela. Några andra medverkande är ju 55 enkor och 14 emmor accessioner. En väldigt liten samling vi har på genbanken som är enkor och emmor. Och vi har ju då förstås Gotlands enkor och emmor. Sen är mycket av den andra samlingen kommer från en professor från Köpenhamn som heter Sigurd Andersson som använde det i sin undervisning. Och när han pensionerades så kom den samlingen till Norge. Och den har faktiskt legat där, förutom då de från Gotland, sen tidigt 90-tal utan att vi egentligen har haft tid eller möjligheter och pengar att studera det hela. Och det finns en liten rapport man kan sända mail till de här adresserna om man vill. Om man vill ha ännu fler tabeller så är det bra. Så jag tänkte vi skulle ha en liten quiz. Och svaret kommer senare. Ni får bara titta på bilden så får ni fundera lite tänkte jag. Kanske lite mörkt men. Här har vi 5 fria bullar eller fria bröd eller fria bullar. Och vilken av de här är bakad på brödvete? Alltså kommersiellt bagerivete. Vilken bulle ser bäst ut?
Och där är en man kan nog se att den troligtvis inte bageriveten. Så den skulle jag tagit med som en fråga också. Så, om, så jag ska testa er lite. Tänkte jag. Inte bara så. Ja. Väldigt enkel process. Vi odlade 2018 i fält. Och tittade på odlingsparametrar, odlingsegenskaper och kvalitet. Vi gjorde en selektion. Det gjorde jag och Diana separat sen efter lite anbrytning kom överens och vi gick vidare med 4,4 M efter lite större parceller för att få upp material. 2018 var ju lite det här torra udda året som ställde till lite problem, men samtidigt så var det bra på ett annat sätt som jag ska förklara. Och sen 2020 så gick vi vidare med 2,2 M och det var vad vi hade finansiering till för att göra de här baktesterna som egentligen är slutresultatet. Och lite tanken med det här projektet är ju att om man tänker att ha en genmark med tusentals accessioner, det är som ett bibliotek egentligen. Du kan tänka att en accession är en bok och du måste ha en bra biblioteksdata på oss. Så det här handlar om att kunna lägga till information i vår databas så att den som är intresserad kan få så mycket information som möjligt. Om det bara står enkorn, Nisse heter den, säger ingenting. Men ju mer information vi kan lägga till. Och sen hur det används är ju inte riktigt någonting som jag lägger in en värdering på om det ska vara ekologiskt eller konventionellt eller surdeg eller gäst. Det handlar ju för mig om att utöka informationsdensiteten på materialet så att folk kan bestämma vad man vill titta på. Där ligger lite data som slängt upp. Som om man går in på den här genbanksdatabasen så kan man rota runt lite. Och har man aldrig använt den för så kan det nog ta sin lilla tid, men det är jättespännande, så jag skulle rekommendera att ta en vecka minst i alla fall för allihopa här. Fältförsök. Det här, vi har ungefär 91,1 och enligt vår databas så tog vi ut de här som var vårsådda och det passar ju också in med finansieringsperioden som man får ibland planera. Relativt låg kvävgiva före sådd. Det gjordes en ogräsbesämpning. Materialet låg insprängt bland lantmännens förädlingsparceller. 2018 är 3x1 kvadratmeter. 2019, tanken var att göra 2x15 kvadratmeter med lite färre 1,1. Men eftersom 2018 var så ett annorlunda år så tyckte vi att det är lite riskabelt. Så vi utökar och gjorde det på ett lite annat sätt. Och när det gäller odlingsegenskaper så var det ju viktigt att titta på drösning. Både 1,1 och då har du ju den vilda formen också, så du har vilda 1,1 och vilda M som drössar. Och det här är en liten gradient mellan det vilda 1,1 till vilda till det odlade 1,1. Så det är väldigt viktigt att se. Och det var en del accessioner som faktiskt, om jag skulle rekommendera en lantbrukare att odla dem så skulle han nog jaga mig. För att det var liksom väldigt att de drössar. Och det var ju 2018 ett väldigt bra år. Och det var väldigt torrt. Så har du en spröd axspindel. Så gav det ju verkligen utslag det här året. Stråstyrka givetvis, det vill inte ha någon liggsäd. Kanske inte det bästa året för att det var ju lite kortare skulle jag tänka mig än man jämför med ett kanske normalt år. Tidighet, det är ju förstås intressant beroende på var det ska odlas. Men i de här materialet som inte är som en modern sort så om jag tänker också att du måste titta på tidigheten inom en accession så att den är det väldigt ojämnt mognat. För har du en riktigt heterogen så gammal landsort och du har något som mognar och sen andra mognar 2 veckor senare så blir det ju väldigt problem om du är lantbrukare. Sen gjordes en massa kvalitetsanalyser. Jag kan inte gå igenom allt men förstås tittar vi på falltal protein och sen tittar vi på gluten. Men gluten var speciellt på det här som odlades 2018 med väldigt små mängder. Det var inte jag som gjorde det här, det gjordes på labbet. Så de hade ju väldigt problem med att tvätta ut glutenet på det här. Speciellt på enkorn. Så där skulle det krävas del större mängder. Sen kanske också lite metodutveckling för att verkligen få ut den datan lite mer tillförlitlig. För en del gick det bra men det krävdes lite variation i protokollet för att lyckas få ut eller få fram vårtgluten. Och intressant för mig från min genbank är att man kan tänka att, okay, så att ett högt falltal är jättebra. Men
Jag vill egentligen inte ha ett högt falltal på alla. Jag vill ha en variation i samlingen som visar att vi har faktiskt en diversitet. Så det bästa för mig är egentligen att jag har ett brett spektrum av alla parametrar jag analyserar, så att det inte bara är en smal genetisk samling som liksom har utträder på ungefär samma sätt. Här har jag bara lagt upp lite, lite siffror bara, men som är intresserad. Det är förstås en väldig variation i falltalet. Där är några accessioner som är otroligt högt falltal. Det är kanske till och med lite för högt. Jag vet att det finns en del som nu börjar säga att man kanske ska ha lite upp till en viss nivå så får det leverera. Men är det liksom alldeles för högt så kan det faktiskt gälla det lite lägre pris när det kommer till att lämna av det. Och som de flesta vet, protein i enkorn och emor generellt väldigt högt. Och de lägsta värdena på enkorn utav de här 55, det var ju 16%, som det är faktiskt ganska ordentliga. Och så min mängd, då sitter man på 2019, så var det, nu är det en selektion, då har vi förstås gått ner mot de bättre. Så då var det ju 19,5%, så det är ju ganska ordentliga proteinmängder. Och så är man förstås lite skillnad. Och jag gjorde det här, jag tänkte det för att den som kanske inte, min tanke är lite, kan EMO en kunna användas som ett kvalitetsvetemjöl? Och då är oftast en vårvete, den som idag odlas för mest för protein är väl koana, som jag tänkte mig. Så bara en liten, det här är inte riktigt en korrekt vetenskaplig jämförelse, för det här är data från sortförsöken på koana 2016 till 2020. Men man kan ju få en liten idé om liksom, om man tänker på ett större kvarn, vad är det de tittar efter? Varför tar de in kvarna, vårveten? Och det är ju för protein och det här höga falltalet, kan jag tänka mig. Och hur ligger då de här enkorn och emor i det här? Det är den jämförelsen som jag tycker kan vara lite intressant att göra. Så jag besökte lilla Harja Valskvarn som ligger utanför Lund, i Sveriges äldsta kvarn. Och det var det något år de hade problem med att vårveten här i Skåne hade alldeles för dåligt protein. Så de fick faktiskt importera från Tyskland, tror jag. Och det är ju en mix. Du gör ju en blandning av höstvete och vårvete för att få upp den här rätta kvaliteten. Och det som nämndes innan, du har ju olika mjöl för olika processer eller, som går ut i bagerierna. Sen rent så här tekniska grejer som vi inte riktigt tänkt oss. Skalning, ja. Tanken var att man ska, på Lantmännen så har de ju ett havreförädlingsprogram och de har en liten havreskalare. Det tänkte vi, den går säkert jättebra, men det gjorde den ju inte alls. Så det var några stackare som fick sitta där och skala enkorn och emor, som jag tror inte jag var så populär, men jag jobbar inte där så det gick bra. Och det blir väldigt dyrt, så det är en sån sak man får tänka på också. Man måste ha en process som man kan klara av att hantera sitt material. Så 2019 så använder vi har en borstmaskin på min arbetsplats som vi egentligen använder för vildkorn, men som passar väldigt bra faktiskt också för att skala materialet. Och det gick väldigt bra. Det enda man, om man använder borstmaskin, man får tänka sig det är, du kan inte efter att du kört igenom och skala tänka att jag vill så det här, för att du slår ju bort faktiskt lite och skadar kärnorna, så grovheten är kanske 20-30% på sånt material. Men det tar några minuter, sen har du faktiskt separerat de här fraktionerna. Malning, ja. Vi gjorde ju det här på Cialia-labbet på Lantmännen, och det var att vi ville efterlikna en industriell process som vi pratade om här, men det var då en räfflad vals och en glatt vals, och sen gjorde vi en siktning och det motsvarade malning med en kvarn som heter Brabender Quadramazzino Mill. Det fanns ju ingen annan, det finns ju ingen stenkvarn eller något sånt som användes i ett förädlingsprogrammet och så vidare. Så det är ju liksom att gå in i den här standardiserade processen som är väldigt viktigt om man gör något projekt. Att man måste kunna, att det är exakt lika hanterat, att det finns en utsatt process för att hantera det hela. Men det här blev lite som, inte som vi hade tänkt oss.
Så vi gjorde en malning, så gjorde vi också en siktning. Och för Emma så hade vi 1 kilo för enkorn 800 gram. Även om vi hade ganska stora parceller så var det faktiskt efter vi gjort vissa analyser lite kritiskt med material. Så att vi skulle faktiskt ha behövt ha en 40 kvadratmeter, 50 kvadratmeter för att ha tillräckligt med material för att kunna leka runt lite och testa lite olika saker. Så det här är ju lite intressant om det är någon som har kört malning. Jag är väldigt förvånad att utredde så väldigt olika att för enkorn så fick vi en väldigt liten fraktion av det, ska säga, fint mjöl eller vad man ska säga och sen en grövre fraktion. Och om man nu tänker på en användningsprocess så om man nu säger att jag vill sälja in det här som ett kvalitetsmjöl till ett mer i den kommersiella sidan så är förstås 175 gram och 800 gram kanske inte så speciellt lönsamt för då blir utmålningsgraden väldigt dålig. Så vi hade den finansiering för att göra baktester. Men vi hade förstås inte oändliga summor pengar på hur vi skulle göra det hela. Så vi bestämde oss faktiskt, och det var att vi inte använde fullkorn, sorry. Så vi använde den vita fraktionen. Och vi bestämde oss för att göra en mix med ett kommersiellt bageri vetemjöl. Och så kan man fråga varför kör ni inte 100% i blandning. Men det handlar ju för mig handlar det om att se skillnaden mellan de här fyra enkorn och emmor. Så egentligen smaken kommer ut än, det kommer ut senare projekt. Och vi kunde ta risken riktigt att baka med 100% mjöl och sen att det inte blev som vi hade tänkt oss. Så vi gjorde en 50-50 mix. Och då kan vi ändå faktiskt mäta skillnaden mellan det som är provmjöl och bagerivetemjöl. Tittar man lite på analyser på mjölet då har vi lite större volym och ja, det är förstås höga protein, inget konstigt. Och så har vi också, gjorde vi också analyser på mixen som har en liten aning om liksom, vad den här mixen har för värden. Jag tror inte vi behöver gå igenom det. Här gjordes lite mer glutenanalys och för nu fanns det liksom en provmängd som kanske som var lite enklare att jobba med. Och längst ner så har vi det här kommersiella bageri-vetemjölet. Om man tittar på glutogram och glutenindex och så jämför man med mjölmixarna så ser man en väldigt kvalitetsskillnad. Och som man ser att enkorn och emmor har ju det har kanske väldigt mycket men väldigt svagt gluten. Och glutogram är väl istället för att tänka man äter spaghetti och så drar du och så går det sönder. Det är liksom, så att det är, men samtidigt kommer ni se sen på bakresultaten som ställer den här datan, tycker jag, lite på huvudet. Så det kanske någon som kan förklara lite för mig. Ja, så har vi den här quizen. Så vi tänker, om vi tar det här första så får man bara ropa ut ett nummer. Är det någon som vågar? Man får gissa också. 1 och 3 har vi. Har vi andra bud? Har vi några bud från online kanske? Får ni gärna ropa ut. 5. Ja, det är faktiskt så. Jag var väldigt förvånad. Jag var... En kollega åkte till Lantmännen och hämtade dem här. Så fick de på Nordien. Så ställde vi upp dem och skulle ta fina bilder av vår kommunikatör. Jag var helt övertygad om att 3:an var bageri-vetemjöl. Men det är 5:an som är bageri-vetemjöl. Mm. Så 1:an och 2:an är emmo. Och 3:an och 4:an är enkorn. Faktiskt. Så det var väldigt oväntat faktiskt att få det här resultatet. Och det man kan se om man tänker som jag sa att man kan ju se på ett bröd att det inte har riktigt kvaliteten och det är 4:an som har det här att det flyter ut och det har inte liksom styrkan att hålla den här formen. Men vilken bulle ser bäst ut? Är det 3:an också då som man tänkte eller är det 5:an? 1:an. Så om man tittar lite bara, jag tror faktiskt vi hoppar över den där. Det följer ett protokoll här som man tittar på brödvolymen. Och
Nu ska jag säga det här att nu har vi ju några här som är intresserade. Och den här som är 4498, det är ju Enkorn från Gotland. Och 4499, det är Emmo från Gotland. Så vi har de gotländska Enkorn och Emmo väl här. Så det är väldigt intressant. Så om man tittar på den här datan från gluten som jag visade tidigare, så för mig kopplas det inte riktigt på den här brödvolymen helt och hållet. Man ska riktigt ärlig, så jag kan inte riktigt förklara varför den här NGB 10910 det på Identifier ser ut så här. Men spännande om man kan göra om det igen också. Det görs också de här formbröden. Så bakningsprocessen där följer ett standardprotokoll och det görs en deg och sen delas det ut i olika delar. Och så har man vissa mätningar som man gör som är standardiserade processer eller standardiserade mätningar man gör i Sverige som brödform enligt Molin. Porositet och inkomstelasticitet och brödutsed. Och det egentligen, jag har satt en pil här. Det som var skillnaden här mest, det var ju den här elasticiteten, och det handlar ju egentligen om att om du klämmer på din limpa eller så här, återfår den formen eller inte. Och det visar sig att det var en kom från MO ungefär som det bageriet, men de andra var lite sämre, de liksom inte hade den här spänsten, och det måste ju bero på kvaliteten på gluten. Jag har 2 minuter. Lite djupare undersökningar. Vi upprökar det här materialet nu i sommar. Troligtvis om jag får en bra skörd kommer det finnas lite den här webbshop för allmänheten. Den som bara vill odla och titta på NKM och hemma kan få en chans. Vi kommer nog att hösta materialet också. Mycket av NKM som odlas är ju höstsått. Så vi vill gärna se. Många är ju fakultativa, du kan både se dem på hösten och våren. Så vi skulle gärna vilja kolla lite mer på de här som vi tittar på, vilka som kan både sås på hösten och våren. Ja. Och nästa år, de här volymerna, det är så jobbigt när man har så lite. Man liksom, ska man göra någonting måste man satsa rätt, annars så står man utan någon resultat. Titta lite på malning, på olika sätt att mala materialet. Det är klart, skulle jag göra om det nu idag skulle jag nog köra fullkom på bägge, skulle jag säga. Göra lite mer baktester, men då tror jag också att surdeg skulle vara väldigt intressant när vi har fått upp volymen och göra det. Och sen det här sensoriska som egentligen i hela den här processen, det sista är ju det sensoriska förstås. För om jag tar ut det här och ingen smakar skillnad mot andra, så då har du inte gett så mycket. Men det man får hoppas på är att det kommer fram. Att det ger något mervärde och något intresse. Så, exakt.